Dagens. Dags för lite Galaxy Robo. Tjena det bly. Vi hoppar väl in här på load. Vi är alltså framme vid kapitel, eller scenario 9. Scenario 9 är väl, om spelet fortsätter som det har gjort tidigare, så är det här sista uppdraget på det här kapitlet. Det har varit tre uppdrag på första kapitlet, tre på andra. Nu är det tredje uppdraget på tredje kapitlet här. Tjena det, Green Reason. Och förra gången försvarade vi oss, vi försvarade fortet. Det var ett ganska långt uppdrag. Nu är fienden nu har de gått på reträtt. Och vi vinner här. Om vi förstör alla fiender, eller fienderna flyr. Och optional så ska vi förstöra raketerna, rymdraketerna som de försöker fly. Så vi ska gå för det här optionala uppdraget också. Och vi får se upp med Fatis och Irius. Fatis och Irius får inte dö. Har vi in. Vi börjar här nere, fienden nere uppe. Our rockets are still loaded on the launch pads. Vi får inte låta dem fly. Frågan är om vi kanske måste ta raketerna snabbt. Vi kanske inte får vänta för länge. Vi får kolla hur det här är. Det finns säkert något krux på den här banan. Jag menar, här är tre raketer. Vi kanske måste upp dit snabbt och mosa dem här. Det kan vara så att det är en timer som tickar i bakgrunden. Men okej, ska vi se. Min första tanke här är att vi ska inte gå på tokanfall. Min första tanke är att vi ska försvara oss faktiskt. Se vad fienden hittar på. Men... vi får se. Här känns som att här kan vi gå på attack lite grann på denna sidan. Här borta är lite lurigare. Här skulle vi behöva ta en försvarsposition längs med den här skogen tror jag. Och låta den här klumpen här uppe flytta ner. Vi börjar här borta, vi börjar här. Vad kan vi göra här? Typ ställa dig i skogen här, kanske. Når vi där? Nej. Vi får se hur långt upp vi når där.
Ja, vi når inte. Springa fram med Irius. Känns dumt. Då kommer ju de här flytta ner. Fast de är inte så många ändå. Så vi testar att gå på attacken då. Vi kan ju börja med att kolla hur långt de längst bak når. De här tre Dallos till exempel. Du når väl... Ah, det är precis så att du inte når. Vi ställer någon där. Vi testar. Vi ställer någon där. Och Irius fortsätter missa, som vanligt. Vad kan ni hitta på? Du kan gå fram och skjuta. Okej, vi börjar med dig. Förra uppdraget var jäkligt roligt faktiskt. Det här försvara fortet uppdraget. Det blev oväntat svårt faktiskt. Miss. Flytta fram det här gänget också. Kan du? Ja, du kan skjuta härifrån, tror jag. Nej, precis. Ja, då står du där. Så, vad kan vi göra här? Kan du skjuta därifrån? Yes. Jag träffade vi. Kan vi få bort den här uppe? Borde vi kunna få. Med en eller två träffar. Når du att skjuta därifrån? Prickskjuta lite. Så, får vi se vad de gör här uppe sen. De lär ju flytta ner och skjuta på oss. I alla fall fyra utav dem. Vi får se. Kan vi göra något mer med dig? Når inte. Når du härifrån? Nej. Här är lite för långt fram.
Vad har vi för något att supplya med här? Vi har två suppliers här nere. Vi har en Leia. Leia kan flyga ut hit och hjälpa till att hela. En supplier drar sig lite åt höger. Flygaren avvaktar. Kan anfalla någonting om någonting sticker ut. Den där till exempel, om den kommer ut ensam så kanske vi kan flyga mot den. Känns dumt att flyga fram här. Ja precis, det är första turnen här. Det är första turnen. Så vi flyttar fram våra positioner. Vi ska försöka spränga raketerna också, så inte fienden kan fly. Det kan vara så att det är en timer också, att ett visst antal turns, efter ett visst antal turns så flyger de här iväg. Det kan det vara, det vet vi inte riktigt. Vi har flyttat fram vänsterkanten. Flytta fram lite i mitten här. Vi flyttar fram. Nästa turn borde vi kunna få in en jäkla massa träffar i alla fall. Ja, precis. Att skjuta raketerna är optional. Så vi ska försöka med det. Vi ska försöka med det och se vad som händer. Den här suppliern flyttar sig uppåt vänster. Alla bakom skogen promenerar fram tror jag. Eller ska vi anfalla med någonting först? Vi skulle kunna dra oss bakåt med de här. Du går in i skogen. Vi gör en liten manöver här. Vi gör en liten taktisk manöver här tror jag. Och se vad, jag vill se vad fienden hittar på här. Tar oss tillbaka. Ställer oss i skogsdungen här. Så. Låter vi den här klumpen komma till oss. Resten har flyttat. Vi är med. Vi kollar vad han gör. Där har vi William. Charana. Okej, han flyttar fram. Hoppas vi på att vi inte tar för mycket stryk här. Tota tål inte så jättemycket. Nu går han fram. Så nästa turn kan vi bombardera med ganska mycket sen.
på en uthota. Han flyttar ner. Men han verkar inte nå fram riktigt där med alla. För att eftersom vi drog oss tillbaka lite. Kan vi förhoppningsvis gå på ganska mycket attack nästa turn. Det fick vi skydda av skogen. Sen vet vi inte, med tanke på fortbanan som var förra banan, så kan det ju hända något oväntat under fighten också. Att han får förstärkningar eller att han flyger iväg med rymdskeppen eller vi vet inte riktigt vad som väntar. Men spontant känns det som att vi har ganska bra koll på läget. Det känns inte som att det är något jättefarligt här. Nu borde vi kunna gå på full attack här. Sen är frågan om vi måste... Om vi ska ha en chans att besegra de här raketerna. Spränga dem. Då kanske vi måste hålla minst en av fienderna vid liv. Medan vi skjuter på de här. Det kan vara så. Vi kanske ska försöka skicka runt någon. En flygare. Vad sägs om att skicka flygaren på uppdrag och försöka ta sig runt här under tiden. Ser lite bättre ut på högersidan kanske. Även om det är en lång bit. Vi testar. Flygaren får smyga runt. En träff. Vi går fram med dig här, tror jag. Här du ställer dig här. Flygaren verkar inte påverkas av terrängen, liksom. Flygaren kan flyga sina steg över skogen. Har vi något mer artilleri här? Du når inte någonting här, va? Här... Nej, inga fler artillerin, okej. Okay. Vad kan du hitta på? Aj. Ganska gott om trupper kvar här.
Jag tror det. Vi fick en fint anfall här nu. Vi backade tillbaka först. Lät honom göra första attackdraget. Vi tvingade honom att spela sina kort först. Vad gör du här? Du skjuter med Vulkan. Flyttar vi upp... Ja, du kan också gå upp hit och skjuta. Här har vi ett rifleskott. miss, gör inget. Ta nästa. Bort med den. Vi har några på vänsterkanten som kan hjälpa till också. Jag tror att vi får bort hela den här högerflanken här nu. Ah, en. Tackla. Sätt in en fin tackling här. Så du kan flytta upp, va? Jajamän. Kan du skjuta igenom? Nej, det kan du inte. Rifle går inte genom skogen. Men du flyttar ändå upp, tror jag. Ta en position här uppe. Tjena, Ivan. Det går framåt. Vi... Efter gårdagens försvar i fortet... Så har vi nu tvingat fienden på lite reträtt. Så fienden håller på och flyr. Och vi ska hindra dem från att fly med de här raketerna. Vi ska försöka spränga raketerna. Och mosa alla fiender. Vi får se hur det här går. Algol har inte varit jättebra. Vi lärde oss en fin sak förra gången också, eller igår. Och det är att om vi tappar en karaktär så kommer den tillbaka nästa fight. Så man tappar inte karaktärerna permanent. De är bara borta just den här fighten. Det är jäkligt skönt att veta. Då kan man våga chansa lite mer. Sen får vi inte tappa våra huvudkaraktärer, för då är det game over. Men det är inga konstigheter. Det är inga konstigheter. Når du härifrån? Japp. Fin kanonträff.
Nu, jag tror vi skickar fram Fatis. Han får svärda lite. Han ställer sig här. Flamesword. Nu är det inte så mycket som kan störa honom där. Visst, det kommer ner någon här nedifrån, fast... Eller här uppifrån. Jag tror inte den ställer till med så mycket oreda. Så, nu har vi den här delen av armén. Vi borde kunna... Når inte ni över där, eller? Jo. Börja med att du går upp, tror jag. Jag ska bara se hur långt du når härifrån. Nej, inte tillräckligt. Upp hit, kanske? Behöver vi någon som kan peta lite där? Så. Jag tänker så här att vi försöker flytta fram de som är längst bak först. Så att de får rensa. Sen de som är längst fram får se hur långt de når, liksom. Det måste vara en bra idé. Irius. Kan Irius träffa någonting? Det är frågan. Där har vi William. Han är lite jobbig. Vi vill få bort de här två. Okej, vi testar med Irius här nu då. Irius, nu får du din chans. Nu kan du få mosa din första fiende. Om du lyckas göra 13 skada. Ja, se där. Success. Den där tål lite grann. Lite här. Lyckas vi med 25 skada? Ja. Då har vi fortfarande ganska mycket kvar. En del av de här kommer få gå på William. Ska vi testa att gå på William nu kanske? Det som blir över får ta de här andra. De här kan mosa någon av våra gubbar, fast det gör ju inte så jättemycket. Vi går på attack här på William om det går. Vi måste hela Tota. Om vi kan. Om vi kan. Ah, det kan vi inte. Okej, skitsamma då. Kan ställa dig framför.
en skada. Den var ganska fin. Och så får någon skjuta. Jag tror du kan skjuta härifrån kanske. Dra en missil. Tretton kvar. En missil till. En kvar. Vad har du för räckvidd? Vi kan faktiskt flytta fram dig. Vi chansar lite nu. Jag tycker vi chansar lite. Leia går fram med sin pew pew pew. Med sitt cargo ship. Och gör en skada. Fick hon lite experience för det. Long live Lord Basil. Vi får väl se. Okej, vi har en supplier här. Kan den göra något? Den kan göra lite supplies. Supplies. Ja, vi kan tanka upp de här kanske. Börja med. Ja. Flytta dit. Har vi lite flyt så kan vi spränga denna med två träffar här. Kan det vara så? Det är inte omöjligt att hon är ett transportskepp. Vi kan testa det, så man kanske kan. Det är ju faktiskt ett cargo. Det kanske går att frakta med den. Vi får testa det sen, bara för att se om det funkar. Du flyttar fram. Refill. Så, nu kan vi inte göra så mycket mer. Jo, här. Inget mer. Nej, nu kollar vi vad han hittar på. Det känns stabilt. Det känns stabilt. Han kan ställa till med lite oreda på denna sidan, men inte så mycket. Har han kvar en vakt där uppe, eller? Det verkar som det. Det här är mission 9. Nionde uppdraget redan. Men vi har ingen aning om hur långt det här spelet är. Vi vet inte hur många uppdrag det finns. För det finns ingen. Det går inte att söka fram det på internet. Det finns ingen som har skrivit det. Inget som jag kunde hitta i alla fall. Det finns ingen genomspelning av det på YouTube. Så.
Vi är på ganska okänd mark här nu. Lite konstigt, någon borde jag ha skrivit. Men jag hittade noll, jag hittade ingenting. Så om vi lyckas varva det så blir det här första dokumenterade genomspelningen på YouTube i alla fall. Vi trycker väl på här. Vi kan börja här, flygaren. Stack lite onödigt långt bak där, men du bara drar iväg hitåt. Och se var du hamnar någonstans till slut. Vi flyttar väl fram positionerna här. Nu är ju... Vi går inte för nära. Och nu gör vi återigen. Det är precis så att vi inte når fram. Om vi går för långt fram, då kommer han få första... Eller hon få första attacken. Här kan vi för sig kanske... Rifla. Varför inte? Det gör ont kanske, men... Nej, det gick inte ens. Okej. Okay. Tar vi fram. Tjena, björnen. Nej, inte dit. Istället dig här. Och så fram, inte för långt. Vi står här. Så försöker vi få fram suppliern. Nej, inte fight. Här hittar du. Jo, där kan du refilla. Så. Hallå, sudden death. Se om vi kan, men då är högersidan klar. Fatis kan flytta fram, men jag tror inte vi vill gå för långt fram. Vi ställer oss och lurpassar i skogen här. Eller, där, ja, där kanske. Så väntar vi på att fienden kommer ner. Här kan vi ju börja spränga på. Vi ser, 2, 3, 4, där borde vi kunna stå. Där uppe. Den här riflen borde räcka om den träffar. Och du anfaller från flanken här. Du når i för sig dit. Nej, du tar. Ta den första här då. Många trupper. Men det var ännu fler på förra. På förra banan skulle vi försvara ett fort. Och så angrep fienden från alla håll. Det blev ganska mycket kaos.
Vi misslyckades på första försöket sen för att vi var alldeles för offensiva. På andra försöket så tog vi skydd inne i fortet och lyckades. Men här ska vi trycka på framåt och anfalla. Vi vinner om vi mosar alla fiender. Eller om fienderna flyr. Och det där optional-uppdraget, optional-objektivet, ska vi försöka göra. Vi ska sprängas under raketerna. Jag vill försöka spränga de här tre raketerna och se vad som händer. Om vi lyckas. Ska Irius få gå fram och hugga igen? Jag tror det. Irius ställer sig här inne. Så jag gillar ändå det här spelet. Det var väldigt lätt att komma in i det. Det är inte så många små detaljer. Kolla in, nu är Irius med. Han mosade en med ett slag. Han har vaknat nu. Efter att ha varit helt värdelös på förra banan. Så drar vi en missil. Supplier och gå fram här sen. Vad gör vi för något nu? Du, vågar vi flytta fram ända hit? Ja, det vågar vi. Ska bara se. Den där måste vi få bort. Hur får vi bort den? Med hjälp av dig. Så vi rensar upp här. Så någonting som får skjuta på den rakt fram här. Sudden Death knackar på. Slag, eller ett skott. Kan vi... Nu borde vi kunna hela Tota också. Tota ligger lite risigt till här. Ja, just det, vi skulle testa en grej. Det ser ut som att man kan gå och ställa sig på Leia här. Vi ska inte testa det nu dock. Men det kanske innebär att vi kan använda hennes... transport, alltså henne som transport. Det öppnar ju upp i så fall för en ytterligare en taktik. För Leia har 5 i move. Man skulle kunna gå med en gubbe till Leia. Låt oss säga att en gubbe har 5. Promenera fram till Leia. Ställer sig på Leia och Leia åker iväg. Då kan vi flytta en karaktär mycket, mycket längre än vad vi egentligen hade kunnat på ett drag. Ja, det får vi utforska vid något tillfälle. Nu ska jag leja hela. Refill. Tota lite refillad. Du flyttar fram. 1, 2, 3, 4. Du når inte riktigt där, va? Nej. Då räcker det om du ställer dig
här. Jag tror att det är flera som har lurats av det där ljudet. Inklusive jag själv ibland. När jag glömmer bort att jag har det ljudet. Men det är lurigt när man sitter jättekoncentrerad och försöker lista ut någonting i ett spel. Man sitter och stirrar in i skärmen och koncentrerar sig och så kommer knacket. Man hoppar till. Vad ska vi göra nu? Vi ska se hur långt vi når här. Ska du springa fram och tackla kanske? Nej, du väntar med det. Kanon. Ja, vi kör så här. Det är fint att knackljudet är lite i stereo också. Ena knacken kommer i höger örat och andra i vänster örat. Jag tror att det är en där ovanför trappan som inte når, men det gör inte så mycket. Inget artilleri kvar, va? Nej. Kanon. Ja, du når faktiskt lite här. Då springer vi fram. Rifle. Får in lite skada. Vi fick in ganska mycket skada. Ja, du ställer dig vid andra trappan. Perfekt. Så. Vi får se. Vi ska försöka spara någon karaktär i alla fall. Eller någon fiende så att vi hinner anfalla. Så vi hinner anfalla. Anfalla raketerna. Och se vad som händer. För jag tror inte vi vinner förrän alla fiender är borta. Eller flyr. Vi vet inte vad som triggar dem. Vi vet inte vad som triggar en flykt. Vi har inte lyckats få fienden att fly någon gång. Det kan ju vara när båda ledarna är döda, kanske. Eftersom vi har ett drag kvar här nu, ska vi göra vetenskap. Du kan flytta. Nå, du når kanske. Nej, okej. Okay. Men eftersom vi har en ledig karaktär här, ska vi göra vetenskap. Du testar och ställer dig på Leia. Det här är nytt. Kan alltså docka. Vi testar. Innan vi ställer till med något. Save. Yes. Då ska vi docka. Du ska docka. Med Leia. Vad innebär detta? Får vi se vad som händer på nästa turn. Intressant litet experiment där. Har vi någon som behöver lite upptankning här? Tota behöver mer kraft. Fast vi når inte med dig.
Ja, då tankar vi här. Inget mer på vänstersidan. Alla är klara. Du är kvar. Så. Alla redo. Kolla vi vad fienden hittar på. Vad bra att du såg där att man faktiskt kunde ställa sig på Leia. Det hade jag missat. Jag tror jag såg det fast jag reagerade inte på det. Så att våran flygare kommer inte göra mycket nytta. Vi ville flyga runt med flygaren åt höger, men nu har ju alla hans trupper flyttat sig dit. Vi skulle flygt rakt fram bara. Men skitsamma. Vi knör oss upp här. Flytta upp. Det går väl ganska långsamt upp här, men ja, vi ställer oss här. De får ta en kölapp. Så. Med dig. Här kan vi börja skjuta lite på högersidan, tror jag. Irius springer fram. Och Leia väntar vi med. Kollar vi här. Vad händer här nu då? Du smyger upp hit. Nej, det gör du inte alls. Du smyger upp hit. Då har vi en kanon. Undrar om det kommer bli svårt att hålla en fiende vid liv. Det känns som att vi mosar dem ganska lätt här. Hur ska vi hinna upp liksom och skjuta raketerna? Klart vi kommer ju upp här så vi får hitta på något. Kanske ska hålla positionerna lite här då. Vi håller positionen här. Vad tål han? 16. Skjut på honom om du kan. Än så länge känns det väldigt lätt jämfört med förra uppdraget. Så. Har vi någonting mer vi kan? Ska du springa åt vänster istället? Det verkar ju nästan vara fri väg upp där. Du springer upp dit. Tjenare, Krook. Flygaren var ju totalt misslyckad här. Kan tanka upp någon här. Nej, det kan du inte alls. Ja, du ställer dig här i alla fall. Jag tror vi väntar med att skjuta här också. Vad har hon för räckvidd?
Hon har granater, vi vet inte hur långt de räcker. Vi gör så här. Ett steg bakåt. 1, 2, 3, 4. Ja, det borde nog vara rätt. Ja, riktigt. Tack så mycket för GG. Riktigt fint slut där på Romancing Saga 3. Det blev en lurig... Det blev ett lurigt slut där med alla de fyra bossfighterna och sista bossen. Det blev en utmaning där i slutet. Men det var kul. Det var nog en av de roligare bossfighterna. Det är alltid roligare när det blir lite utmaning än när man bara mosar bossen direkt. Men det är alltid en skön känsla när man har kommit fram till sista bossen i ett spel. Eller det man tror är sista bossen. Då vet man liksom att ja, nu är vi nästan framme. Nu ska vi bara använda allting som vi har lärt oss mot bossen. Och vi fick ändå använda ganska mycket mot de där bossarna. Vad gör resten här? Jag tror att ni står och väntar bara. Vi flyttar fram er också lite. Vad är Sally? Är det att vi flyttar ut? Vi har ju dockat. Vad är Sally för någonting? Är det lasta av eller... Heter karaktären Sally eller betyder Sally någonting? Betyder det typ lasta av? Det är säkert lasta av. Utfall. Utbrott. Bege sig iväg. Göra utfall. Bege sig iväg. Okej. Okay. Men det är i alla fall plocka ut innehållet ur kargon liksom. Nu är frågan, kan Leia flyga? Kan hon flyga upp på kanten här? Det hade varit fint. Vi kollar vad som händer. Tror vi nöjer oss så. Hon sticker ditåt. Interesting. Jaha, det fanns till och med en militär term för det. Ja, trupperna rushar ut ur cargo. Ur last. Man släpper ut sin last, så att säga. Men det verkar inte som att hon kan flyga. Hon kan inte flyga upp här, men skitsamma. Kan vi trycka oss förbi här i frågan? Vulkan. Pepprar på. Jag vill få upp en karaktär upp till vänster så vi kan börja skjuta på raketen. Du springer. Eh,
Resten här får nog gå på. Ja, du når inte, va? Har vi någon som kan skjuta långt? Du ställer dig där då. Vi skjuter på Charana här. Se vad som händer. Hon kommer säkert mosa någon gubbe eller två om vi inte får bort henne, men det gör inte så mycket. Stopp. Leia åker fram. Ja. Så, du når inte därifrån nu. Kan du nå? Nej. Men vi har ju lite artillerin här. Sakta men säkert. Når du där? Nej, det är för högt. Men missilen kan vi lobba över. Missilen. Har vi någon mer som kan? Du fortsätter att supplya här i alla fall. Du borde kunna skjuta. För nära. Så, inget mer här. Vi släpper fram vänsterkanten. Du flyttar lite här bara, så. Du kan gå fram. Ah, du tål inte mycket. Du springer hitåt. Du kan inte göra något där, va? Faktiskt kan inte göra något. Du springer hit i alla fall. Så, flygaren laxar vidare här. Och ni gör faktiskt så här. Till. Så, alla redo. Nu kör vi.
Han tåler den. Han fortsätter att flytta sig. Men vänstersidan är ganska lugn nu då, så vi kan smyga upp på vänstersidan. Lång tid att springa upp här. Där, når du? Nej. Nästa turn kan vi gå på attack på raketen. Vem ska få göra avgörande slaget där då? Är det Irius igen eller? Nej. Har vi någon? Algol, var är du? Där är Algol. Nej, han når inte. Tota, kanske? Han Asvelte. Leia når inte va? Nej. Svälte kan inte skjuta. Vi skickar fram Tota. Tota får chansen. Miss. Okej då. Vänta, vi kanske måste fram med någon tung gubbe och hugga med svärd. Hon kanske inte kan besegras. Så är det nog. Vi måste fram med starka Janne här. Vi testar med dig. Du når inte. Så då. Här står du på stegen. Det är inte bra. Eller trappan. Vi gör det ändå. Vi gör det ändå. Ja, vi vet inte om det är slut om vi besegrar henne. Känns som att någonting kommer hända när vi besegrar henne. Vi kanske ska lugna oss lite. Det var Asvelte. Så vi plockar de här två. Eftersom de har sprungit hit så plockar vi dem.
Vi vet inte vad vi tjänar på det. Det enda vi vet är att det är ett optional uppdrag. Det står liksom som optional inom parentes. Destroy the rockets. Och vi vinner om alla fiender mosas eller om de flyr. Vågar vi flyga upp hit? Nej, vi ställer oss här. Ja, just det, så kanske det kan vara att vi vinner om vi slår sönder de tre. Eller så får vi kanske bara extra experience om vi mosar dem. Väldigt stabilt det här uppdraget. Är vi nöjda? Kollar vi vad... Ja, ska vi... Ska Asvelte gå upp också? Varför inte? Soran får gå och lägga sig, tror jag. Våran på bilen. Okej, nu testar vi. Nu får vi komma fram här och slå lite, tror jag. Vi boxar på raketen. Fin skada. Har vi någon mer som når fram här? Du når fram. Stopp, når du? Nej. Eller? Nej. Nej, vi når inte där heller. Här gör vi det. Nej.
Vi måste väl nästan gå fram och slå på Charana här. Vi testar. Eller vänta, stopp. Vi flyttar fram dig. Så. Okej, då är den sedan klar. Resten, ni backar tillbaka här igen. Försvar. Flygaren. Och vi går på attack här nu. Nu testar vi. Hur stark är du? Hur stark är du, Kane? Fick bort hälften av HP:n. Trigga igång någonting. Ah, okej. Okay. Den gjorde ont. Se om Kane står emot detta, hoppas det. Ja. Då börjar vi här borta. Kane försöker mosa den här. Nästa turn så kan Kane gå på raketen. Eller anfalla den rättare sagt. Då är det lugnt där. Fattis får väl... Nej, nu börjar vi här. Där, du slår på... Den. Okej, okay. En är sprängd. Den är sprängd. Då är vi på nästa. Ah, vi får ju faktiskt in några träffar här. Thank you.
Nu ligger Fatis lite risigt till här. Ska vi... Vi måste ju göra så här. Bara se, har vi något annat att göra? Nej. Supply. Nej, ingen supply. Fatis kan backa. Nej, vad tusan. Vi mosar henne. Ah, okej. Okay. Det var så att det där triggade. Ah, ja, men jag är ändå nöjd. Vi lyckades spränga en raket. Hon kanske inte kunde fly om vi sprängde sönder alla. Men jag är nöjd med detta. Intressant upplägg. Vi sprängde en raket. Though it was only a short relationship, let's meet again in outer space, Fatis. Ja, ah, vi är med. Vi är med. Huh. Så vi hade kunnat förhindra att hon flydde där kanske. Ja, precis. Vi hade inte kunnat vänta så länge till där. Hon hade börjat ställa till med mycket oreda här. Men då kan vi spränga den sista innan vi mosar de här två kanske. Backa lite bara. Så, någonting sånt. Vad gör de här två? De springer ut. Då börjar vi med att Kane anfaller. Svårt att hinna fram med de här, men ja, vi testar. Du flyger dit. Refill. Thank you.
håller oss bara undan lite grann här. Ja, riktigt trevligt gameplay i detta faktiskt. Men grafiken är inte så farlig tycker jag. Den är ändå ganska stilren ändå. Så, nu hugger vi. Musiken är, ja precis. Grafiken är helt okej. Musiken är inte bra, eller... Alltså musiken är bra, fast den är alldeles för kort. Det är ju en trevlig liten trudelutt i det. Men man hade ju velat att den var längre. Liksom, där vart den är slut, där ska den ju gå upp någon ton. Den ska ju gå upp en tonart där och så fortsätta. Och så ska det komma något pumpigt parti. Nu liksom, efter det här partiet, nu ska det komma. Och här ska nästa refräng börja, eller nästa, vad det nu heter. Men de var lite lata, de som gjorde musiken, verkar det som. Men det är inte många spel där vi har tyckt att det har varit dålig musik än så länge. Det här kan nog, alltså, det här kan vara sämsta soundtracket hittills bland de 40 spelen, kan det vara det? Och det här är nog inte dåligt, det är bara kort. Vi ser, vad gör vi för någonting mer här nu? Suppliern måste ju flytta sig. Vi skulle helat där, ah, skitsamma. Evo hade ändå fin musik tycker jag. Jag gillade Evo. Det är viktigt nu. Det var något sånt. Jag kommer inte ihåg riktigt. Och så fanns det en variant som gick lite snabbare också. Ja, innan vi mosar de här så ska vi spränga skeppet där uppe. Så vi låter de här hugga lite grann. Men om vi jämför detta med de andra två taktiska RPG-spelen som vi har kört. Feda, som utspelar sig i feudala Japan. Det spelet hade ett riktigt jäkla fint soundtrack med långa låtar. Och sen spelade vi Bahamut Lagoon, som också var ett sånt här spel. Bahamut Lagoon hade ett riktigt fantastiskt fint soundtrack. Riktigt jäkla bra. Bahamut Lagoon. Sen, själva Bahamut Lagoon-spelet var superlätt. Det var alldeles för lätt. Men det var fint. Det var bra story. Jag har inte spelat Mystic Quest ännu. Nej. Så det är kvar på vår lista. Mystic Quest är kvar. I
Det finns ett till taktiskt, eller det finns några fler taktiska spel som vi inte har kört. Någonting med Emerald Dragon. Emerald Dragon. Och några till. Emerald Dragon verkar också vara riktigt skumt, men det ser bra ut. Okej, skeppet är borta. Vi går på dem här. Nu får det räcka. Just det, apropå spel. Jag tittade lite på Dynamic Designs sida förut. De har ju översatt fler spel under året som jag har missat. De har översatt fler och de har fler spel på gång. Nu kommer jag inte ihåg namnen på dem, men ett av spelen beskrev de som att jag tror att det utspelar sig i Kina. Och att det bygger på... Det är något... Jag tror att det också var ett taktiskt RPG-spel som utspelar sig där de har byggt uppdragen efter riktiga historiska händelser. Det var något sånt i alla fall. Men sen var det några andra RPG-spel också som jag inte har hört talas om som såg riktigt fina ut. Så vi lär ju inte få slut på spel i alla fall. Vi lär inte få slut på spel. Med att de verkar översätta spel i samma takt som vi hinner klara av dem ungefär. Yes, this should reduce the enemy's logistical capabilities by a significant amount. It is a stunning achievement. Lade du till 15 spel till. Fint. Jag får ta och spana in peka och klicka listan. Nu ska vi se. We should draft an operational order to follow them into space as soon as possible. Thus, the Imperial Armed Forces invasion of Rohan ends in object failure. Objekt vet jag inte vad det betyder, men det är totalt misslyckande kanske. Objekt. Ja, skitsamma. And our setting transitions to the cold unforgiving realms of outer space. Ska vi ut i rymden? Kapitel 10. Då ska vi spana in. Objektiv. All enemies are destroyed or retreat. Conditions for defeat. Leon, Thea eller Least. Least vet vi inte vem det är. Det är en ny karaktär tror jag. Leon, Thea or Least is defeated. Ny musik. Trevlig musik. Den här låten var ju inte lika kort heller. Den var inte jättelång heller. Men den var längre, bra. At the last possible minute, an oddball space merchant named Drava rescued Leon and Thea. Jaha, nu flyttas vi bort. Nu flyttas vi tillbaka till kapitlet innan. Där vi flydde från ruinen som var anfallen. Där kom ju en space merchant och räddade oss. Så nu är vi tillbaka i det kapitlet, eller nu följer vi den storyn. Ever since they have been carefully planning their next move. However,
In the meantime they have been put to work in order to pay off their huge debt. Just det, vi är tvungna att betala den där merchanten som räddade oss. You are up for toilet cleaning. Okay. Drava, our scanners are picking up a fleet of what appears to be Galchian civilian ships. Det här kapitlet, de som vi styr nu, de är lite halvonda, verkar det som, eftersom vi anfaller civila. Vi ser, vad har vi för något? Oh, spännande. Vi lägger en save först. Vad har vi här egentligen? Carrier. Pulslaser, okej. Okay. Tre stycken bara. Vi har också en carrier. Ska vi lasta ut? Vi släpper loss lasten här. Vad har vi för last? Vi har en sprite och en tea. Eller är det en sprite? Som heter Thea, kanske. Vi testar. Vad har vi mer? Gin. Vad är en gin? Den kan puncha och tackla. Här har vi en Shermie. Vad är det? Katana och missil. Leopard. Granater. Och svärd. Vi har två flygare. Vi har en gargoyle och en sprite. Okay. Ja, vi går väl på attack här då. Vi ska anfalla. Här har vi Leon i sin fin. Vi kan inte flyga genom asteroiderna här. Asteroid plus 20. Jaha, det är som skog. Det är som skog. Ja, vi tar oss fram. Lite kul att vi faktiskt fick ett picka och klicka spel i Gauntleten. När vi körde Retro Game Gauntlet. Att vi lyckades pricka in Shadowgate 2. Som vi aldrig hade hört talas om. På PC Engine var det, va? Nu när du säger det, Vittnir. Nu när du säger det. Det är inte helt omöjligt att det här är en trap. De försöker locka fram oss här. Det kan vara en trap. Anfaller de snart bakifrån eller något? Eller så får de en massa förstärkningar. Ja, det blir så. Vi flyger in hit. Sen kommer de med massa förstärkningar från alla håll.
Någonting lurt är det ju. Captain, unknown mecha are converging along our PIM. Okej. Just det. Det här var ju... Det var ju Carriers. Det var ju Carriers. Nu släppte de ut massa. De släppte också ut sin vidriga last här. De hade en massa last. Då gör vi så här. Så här. Vi åkte bara fram och nosade lite här. Granaten för räckvidd. Ja, inte så jättemycket. Då skickar vi dem i en fälla här istället om det går. Tvingar vi in dem mellan asteroidbältena där. Vi vet inte riktigt vad G-troop står för. Kan vara Goof Troop. Eller så är det Galchian Troop är det nog. Galchian. Ska vi vänta en runda till? 5 kan de flytta sig. Intressant, han flyger rakt in med sitt transportskepp. Se hur det här går. Har vi någon som kan hela transportskeppet kanske?
Så, nu kan vi gå på attack. Han har inga tunga artillerier i närheten. De här kommer inte nå fram. Du tog redan lite skada där, det är synd. Vi kan gå upp hit. Bomb. Ja, bomba. Ja, lite transport tycoon-aktigt. Miss. Jag har inte råd att missa. Vänta, kan du ställa dig där inne? Det kan du. Ja, fast där får du ont. Mycket skada. Nej, så missar jag anfallet där. Skit. Du har missiler. Vi gjorde bort oss lite där. Men det där var fint. Sönder. Nej. Tre kvar. Ni träffar inte bra. Kommer den nerifrån också? Stopp. Jag tror vi tar oss ner hit. Yes. Tia tål inte så mycket. 30 bara. Men okej, okay, då är vi lite safe här nere. De här kan gå på. Den där når vi nog inte. Eller gör vi det? Nej. Pulslasen når inte heller. Men vi kan få in några träffar.
Det spelet som är där nere nu tror jag också att Dynamic Designs har översatt. Det är också något skumt spel som verkar ganska, ser ganska bra ut. GOD. Fylla någon? Är det refill som gäller? Ja. Så, och så är vi nöjda. Hur mycket stryk tar vi här nu då? Pju, pju, pju. Jag är lite orolig för hans P, hans artillerin. De kommer kunna skjuta missiler. Okej, han försöker smyga runt. Ligger vi risigt till. Okej, vad var våra objektiv nu då? Leon, Thea eller List får inte besegras. Så Leon måste vi skydda. Han måste bort därifrån. Men vi väntar med det. Vi börjar med att mosa den här. Om jag säger då. Vi börjar med att du anfaller. Du gör så, flyttar dit. Tacklar. Leon flyttar hit. Och kör Vulkan. Så utnyttjar vi Leons attack. Och gjorde knappt någon skada alls. Carrieren helar. Ni här nere går på den här. Tjena dig, Krook. Med risk att dra till sig eld uppifrån snett från höger. Då borde
spriten kunna mosa här nu, va? Sword. Ja, du måste ställa det där. Ja, vi gör det. Vi gör det. Peta lite med svärdet. Okej, vad gör vi nu? Gargoylen här mår lite dåligt. Vi kan flytta upp den här ginnen hit. Tackla. Så följer vi med gargoylen. Kan vi förhoppningsvis utnyttja gargoylens attack och samtidigt få lite skydd där uppe. Nej, du når inte. Vågar vi ställa oss här då? Vi gör det. Inte så mycket. Okej, vad gör vi mer? Här har vi två ganska starka. Ska ni gå fram och hugga kanske? Den där är läskig. 1, 2, 3, 4. Den når framme. Vi kan smyga ner hit. Fast då, där tar vi också stryk. Kommer göra ont där. Jag kan förhoppningsvis bara åka ett steg här i asteroiderna. Missilerna når 1, 2, 3, 4. Kan vi hålla oss undan här? De kan nå hit nästa turn. Vi koncentrerar oss på de här till att börja med. Två vill jag flytta bort. Jag vill inte gå fram hit för då kommer de bomba mig sen. Det är fortfarande Galaxy Robo. Men nu har vi tagit oss ut i rymden. Granaten når lite längre. Missilen. Ja, men då gör vi något sånt här. Då drar vi en missil. Thank you.
Det är väl lite säkrare längst upp. Du flyger. Ja, hit. Nästan. Nu har vi inget. Jo. Jo, vi har ju faktiskt några kvar här. En kvar. Jag vill inte gå fram med den. Jag vill inte åka ner heller. Vi... Eller ska vi ta ett steg ut? Nej. Jag vill utnyttja hans attack. Vi tar ett steg ut. Jag tror att vi kommer att dra till oss eld från den och den. Och resten här också. Men han kan... Vi kan i alla fall få in ett slag här. Vi gör det. Lite skada. Okej, han smyger in där. Aj! Det hade jag inte räknat med. Objektivet är att vi ska mosa allt. Vi har tre gubbar i vårt egna lag som inte får dö. Det här är inte bra. Nu kan det bli game over. Okej, vi är med. Hur löser vi detta nu då? De här två här nere måste ju gå på denna. Det är inte så mycket val. Och vi ställer oss medvetet lite ovanför där nu. Med den här karaktären, för då kanske vi lockar. Då kanske de här lockas och går ner hit istället. Vi anträffar. Det där är inte bra. Får vi ont här nere. Vi måste skydda Leon. Men vi gör så här. Tål ju mycket den där. Du flyttar ner och helar. Next. Locka den här, va?
Den där uppe måste ta sig igenom hela den här skiten. Tror jag. Kan du göra någon nytta här borta? Troligtvis inte. Nej. Kan gå ner hit och få ont. Men varför inte? Det är 45, vi går på den där. Vi måste få bort artilleriet. Vad hittar vi på mer? Tackling. Ner hit och tackla. Ah, så har jag en tre kvar. Det var illa. Så missar vi. Vi har inte råd att missa där. Ja, vi ställer dig här. Jag vill få bort artilleriet. Hoppas vi att Leon överlever där borta. De här två. Kan de anfalla här borta? Det tror jag. Det gör vi. På. Han med 30 där kanske. Vilken är starkast? Svärdet. Vi har slut på turns. Nu hoppas vi att Leon överlever här. Vi hoppas att Thea överlever. Men är det mer som inte får dö? Leon, Thea eller List? List är lugn. Men Leon ligger lite risigt till. Thea lite halvrisigt. De här kan få för sig att gå ner och anfalla här. Vi kollar. Ah!
Thea måste överleva. Bra, jag missade. Vad gör artilleriet? Ja, den skjuter där, det är lugnt. Vi var 2 HP ifrån att få game over. Leon får inte dö. Han har 2 HP. Och han missade när han boxade på Thea. Just nu är vi med. Fel. Vi borde nå härifrån, va? Missil. Jag har varit nära ett par gånger faktiskt. Jag har varit någon HP ifrån att få game over. Yes! Gick ner på 0. Bra träff där, bra träff. Den var viktig. De här carriers är livsfarliga. Den här går vi på med spriten. Vi häller lite sprite på den. Sen går vi på. Ja, nu blir det lurigt här. Nu blir det lurigt. Men det viktiga är att vi skyddar. Artilleriet vill jag få bort. Men. Leon kan inte stå så nära. Vi kan stänga in carrion. Vi kan stänga in den. Det borde gå. Vi behöver 4 stycken. Vi behöver 4 frivilliga här. Den tål så jäkla mycket. Så, du flyr iväg. Bort, bort, bort. Det är en fin liten detalj i alla fall att våra gubbar är mycket, mycket mindre än den liksom. Våran carrier ställer sig här. Du ställer dig där.
får ingenting. Du ställer dig där. Då har vi förhoppningsvis stängt in den i alla fall. Den kan inte jaga efter någon annan. Okej, nästa problem är den här. Kan vi stänga in den också? Vi kanske kan det. Vad har vi för gubbar här? Ja, vi kan stänga in den. Kan det visa sig vara ett genidrag det här? Börja med dig där. Vi kan dra en granat hit faktiskt. Det vore ju fantastiskt om den här instängningstaktiken funkar. I alla fall tillfälligt här, nu ska vi se. Du ställer dig där. Sen kommer vi få stryk, men vi har ändå stängt in dem. Du sticker dit. Skjuter på den. Sista, som inte tål så mycket, flyger ner hit. Så. Den kan fortfarande ställa till med oreda, men det är skitsamma. Nu kollar vi. Vad gör du nu? Han tvingas stå still och skjuta. Men det är lugnt. Han skjuter. Men det är lugnt. Han skjuter. Här. Nu tappar vi en gubbe. Men det är lugnt. Yes! Han missar, han dodgar. Ännu bättre. Vi gick över förväntan i det där draget. Miss. Bombarderar vi. Yes! Här går vi på full attack. Thank you.
Kan vi få bort den här? Nice. Då kan resten gå på den andra carriern. Den vilar sig lite. Du kan inte hela eller någonting, va? Jo, du kan hela. Du får inte ställa till med något bara. Han når två rutor med sin pulslaser. Måste vi flytta ut den snart? Nu har vi inte råd att stå kvar där. Vi gör så här först. Fight. Slår med det vi kan. Fin träff. Kan vi avgöra detta nu? Två kvar. Nu då. Yes. Jag tror att det räckte där, va? Det var en fin instängningstaktik där. Jag tror att vi hade tillräckligt många gubbar i närheten. Vi tappade inte så mycket heller. Vi lyckades.
Ja, okej, så de tycker att Leon är kanske inte så ond ändå. Jag tror bara vi tappar en eller två bonderobotar där. Okej, mot Rohan. Så det här gänget vill också... De vill träffa det andra gänget som vi har spelat med. Kung Irius. Thus, Leon and the others continue along their course towards the kingdom of Rohan. Their only hope is that they are able to gather sufficient allies to wage war against Basel. Nice. Då har vi klarat två uppdrag idag. Vi ska titta på nästa uppdrag. Sen tror jag att vi rundar av, det blir lagom, för jag tror att det tar för lång tid att klara ytterligare ett uppdrag idag. De två uppdragen idag gick lite snabbare än vårdagens fortuppdrag. Mitt mål är väl någonstans att klara av minst ett uppdrag i alla fall om dagen. Eller om streamen. Okej, vad händer här? Scenario 11. All enemies are destroyed or retreat. Eller om List når den norra sidan. Det var nytt. Vi kan flytta List till den norra sidan för att vinna. Vi förlorar om Leon, Thea eller List dör. Midway to Rohan, Leon and the others encounter an Imperial patrol inside an asteroid belt. Nu flyr vi alltså. Aegis ship. Vad är det här? Det här är nytt. Aegis ship. Missiler, laser. En väldigt smal bana. Man kan inte scrolla åt vänster eller höger. Okej, så vi ska bara fly här. Och vi vinner om List lyckas ta sig dit. Så här kan vi liksom kanske offra några för att fördröja dem. Jag tycker att det är bra variation på uppdragen. Jajamän. Det är enkla, alltså det är ett simpelt upplägg, men det funkar jättebra. Ett roligt upplägg. Spontant känns det inte som att den här kommer vara jättesvår, men vi får se. Det är bara att titta liksom hur snabba är de. Fem. Sju. De är lika snabba som oss. Vilken väg är snabbast egentligen? Det blir liksom lite slalom här. Här ska man ju nog dra sig ut åt höger, va? Och sen rakt fram. Fast det beror på vad de hittar på här. Men de har starka saker. De här Aegis-chippen
Aegis-skeppen vet jag inte riktigt vad de gör heller. De är långsamma. Och här är ju någon ledare, James. James. Kanske är liksom... Det här är som suppliers kanske. De kan tanka upp deras gubbar. All right. Grymt. Det här uppdraget fortsätter vi med imorgon. Nu hoppar vi över till... denna byn. Så ska vi se. Vi tankar in 2,5 timmar idag. Det flyter på det här spelet. Det här tar oss upp på, vad blir det då? 10, 11, 12, 12 timmar. Fantastiskt. Totalt 16.50, 16.51, 16.52. Jag gillar att den dyker upp utan... att jag dyker upp där utan hatt. Vi har bara kört 3 streamar på detta och vi är redan uppe i... redan uppe i 12 timmar. Det går undan. Ska vi se... Uppdaterat klart. Vi fortsätter med detta imorgon. På torsdag fortsätter Gauntleten också. Det ska bli spännande att se vad det blir för spel där. Tack för ikväll. Ha det gott. Ses vi imorgon. Ha det gott.